Varmt välkomna till Uptalk Weekly, en populärvetenskaplig seminarieserie som ges via Zoom av Fakulteten för teknik och naturvetenskap vid Uppsala universitet. Den här seminarieserien är skapad för att ge alumner och alla som är intresserade i vårt samhälle en möjlighet att ta del av det arbete som bedrivs inom teknik och naturvetenskap vid Uppsala universitet samt möta och ställa frågor till våra forskare. Och det här innebär ju att ni är varmt välkomna att under den närmaste halvtimmen när som helst ställa era frågor via chatten, så tar jag in det i dagens samtal. Mitt namn är Lina Sors-Emilsson. Jag arbetar vid Upptech som är en satsning för att bygga broar mellan universitetets teknikverksamheter och det omgivande samhället. Och idag är jag eran värd vid dagens Uptalk Weekly som kommer handla om att just nu så är det gyllene tider för batteriforskning och vad betyder det i praktiken. Det är så här att i senaste decennierna så har förhoppningarna kring framtidens energisystem i hög grad knutits till den utveckling av smartare och effektivare batterier. Mindre, billigare, återvinningsbara, med större lagringsutrymme och med högre prestanda. Och i centrum för det här ledande batteriutvecklingen så befinner sig dagens gäst. Och hon är även den person som verkligen har satt Uppsala universitets batteriforskning på världskartan. Varmt välkommen, professor Kristina Edström. Jag tackar så mycket. Det är jättetrevligt att få vara här och prata om sin favoritområde. Ja, det är roligt att du är här äntligen. Vi har sett fram emot att få bjuda in dig till Uptalk. Kan du berätta lite om dig själv? Vad du jobbar med och var du kommer från och varför just du har valt att jobba med batterier för de som inte känner till dig. Ja, nej men jag är ju forskare och jag har hållit på att forska, och jag är kemist. Jag har hållit på att forska på batterier egentligen sedan jag var doktorand. Fast då var det batterier, eftersom jag är lite årsrik, så var det batterier som kanske inte riktigt är de vi ser idag i fordon. Även om det är batterier som finns framförallt i Japan för att lagra energi på dagen som man kan använda på natten eller när det är, alla kommer hem och ska laga middag samtidigt. Så här riktiga containrar av stora, stora batterilager. Ett sånt där jätte som vi bygger i Uppsala fast med andra tekniker, just natriumsvavelbatteriet. Jag kommer egentligen från en väldigt stark humanistisk tradition med mina föräldrar, och att jag valde att vara naturvetare är väl det som också är svaret på varför jag har på med batterier. Det är egentligen att det är så kul med att förstå det här, hur man kan bygga upp material och få materialkomponenter att samspela och göra något riktigt av det. Man kan liksom göra sin unika touch. Jag menar, vi har ju våra solcellsforskare i Uppsala som har gjort ena världsrekordet efter andra efter sin teknik. Det är väl någon sorts dröm. Vi har världsrekordbatteriet, men Jag är inte där än. Det skulle i någon liten detalj jag kunna göra det. Men det här, varför är batterier så intressant just nu? Du säger, du har ju jobbat med det länge, men att göra världsrekord inom, varför är det så intressant just nu? Ja, men jag tror att en av anledningarna är att man verkligen har kommit upp i en sån energilagringsförmåga med en sån kvalitet. Att verkligen kan börja användbart på riktigt. Vi kan se det liksom, att det verkligen kommer in i fordon nu. Att man faktiskt kan få en körsträcka, en körlängd som är liksom användbar i vår vardag. Och att kostnaderna för dessa batterier går ner. Och det är klart, hela den här omställningen när vi tänker att vi måste förändra vårt energisystem från att vara väldigt koldioxid och på andra sätt och miljöpåverkande. Så är ju batteriet ett sätt att hjälpa till i det. Det är ju en teknik som kan möjliggöra då solenergi, vindkraft och en storskalig lagring, lika väl som det kan göra våra fordon, våra transporter rena. Jag hade förmånen förra veckan att få träffa de olika teknikcheferna på de stora företagen via IVA. Och då säger ju Volvo, AB Volvo, att deras scenario är ju att 2050 kommer 50% av deras lastbilar att vara eldrivna. Den andra halvan kommer gå på vätgas och vara bränslecellsdrivna. De tror inte på biobränslen för stora fordon, och det är anledningen av det att
att vi måste liksom titta på olika tekniker. Var är det vettigt att man har olika energiformer och olika energilagringsformer? De tror att biobränslen då kommer användas snarare för kanske flyget och för båtarna som är ännu större och tyngre då. Att det här, att man ser det här att man använder olika tekniker och nyckeltekniker i olika delar, det är ju liksom ett intressant scenario. Och där är ju batterierna, ses ju då som en nyckelteknologi. Och det är ju lite intressant att se att Europa nu verkligen satsar på det här. Nu ska det bli produktion av batterier i Europa. Förut har man liksom bara varit nöjd med att det är någonting man kunnat köpa och det har gjorts i Asien och det var ju väldigt praktiskt. Nu är det inte särskilt praktiskt längre, nu är det ett hot. Och vi har ju haft batterier väldigt länge, det är ju inget nytt så. Men varför behöver vi verkligen forska på batterier och vad behöver vi forska på inom batterier idag? Alltså, ja, jag gjorde faktiskt en bild på det. Jag vet inte om man får visa bilder. Jo, det får du gärna göra. Jag är en sån här väldigt visuell person. Om man tittar på när man pratar om ett batteri så pratar man om material och partiklar. Alltså, och där behöver man forska och förstå dem. Sen tar man sina material och gör de olika komponenterna till battericellerna. Och där finns otroligt mycket forskning för att vi måste göra batterierna ännu billigare. Vi måste göra att de kan hålla ännu längre. Vi måste göra att de faktiskt kan lagra betydligt mer energi än idag. Vi har en massa batterier som inte är uppladdningsbara. Och de vill nu EU så småningom förbjuda. Men det är så att en anledning till att vi har det, det är att man kan lagra väldigt mycket energi per burk. Per sån här battericellsburk. Och ser ni mina slides? Nej, vi gör inte det. Ja, men kära någon, jag insåg att jag satt här och vinkade. Ja. Förlåt mig. Ja, ska vi se. Allihopa. Det var ju tokigt. Jag hade en sån fin bild här. Nu ska vi se här. Fast det här var ett bra flöde så vi förstod ju vad du sa. Ja. Här har vi, nu ser vi bilden. Vad bra, jag hade rört mig från de här partiklarna här via de här komponenterna i batterierna. Vi måste forska på de här komponenterna. Man kan tycka att det är väldigt enkelt. Det är en negativ elektron, en positiv elektron. Det är någonting mellan så att det här ska kortsluta. Och så fort man ändrar på ena sidan så påverkar det den andra sidan. Och så påverkar det här vi har mitt emellan. Och det här är nyckeln på något sätt till att skapa de här väldigt kraftfulla batterierna. Och det är därför Uppsala ändå har en roll i det här, vad ska jag säga, ekosystemet. Därför vi har ägnat oss mycket åt de här materialfrågorna här. Och det är de här materialfrågorna som är intressanta, verkligen. Men sen är det ju intressant då att vi har ju liksom varit hämmade tidigare av att vi inte har haft någon cellproducent som gjort de här batterilådorna då. Och där får vi ju nu en batteriproduktion i Sverige med Skellefteå och Norrfolk. Och vi har vårt eget lilla företag som är ett spin-off från Uppsala som heter Altris som tittar på alternativa kemier. Det här jag har här framför mig är ett så kallat litiumbatteri därför att det är det mest kraftfulla av de uppladdningsbara batterierna. Men något som håller på att bli ett riktigt alternativ det är om man har natrium istället för litium. Natrium hittar man nämligen överallt. Litium är en sån där fråga som man alltid får. Räcker litium? Och man ser liksom en oro runt det här med litium. Och då säger jag att litium är ett geopolitiskt problem. Det räcker, men kan vi skala upp mängderna tillräckligt högt eller inte? Det är liksom frågan. Men natrium har vi överallt och är billigt. Sen så har vi då detta när man tar de här battericellerna så sätter man ihop dem i stora lådor och pack för att kunna driva ett fordon till exempel. Där har vi jättemycket intressant på gång i Sverige också. Vi har Scania som ska göra en ny batterifabrik som det heter i Södertälje. Då är det på den här sidan man tänker sig alltså att man gör det här lådorna av batterier. Och här. Och det där är någonting som man varit riktigt duktig på i Sverige. Och det där måste man också studera. Det är forskning i det med. Och där finns det andra aktörer som gör det där. Ni ser kanske att jag har lagt lite ringar över. Vi har alltså ett stort, vad kallar det, kompetenscentrum för batterimaterialsidan upp till celler som leds av Uppsala. Och det kan ju också vara en anledning till att vi är lite kända.
Och här ingår ju både företag och akademi. Sen har vi ett elektromobilitetscentrum där vi ju tittar på det här med pack och vad det betyder och de kommersiella cellerna. Och där behöver man också göra forskning. Så det här är liksom en hel värdekedja. Och tittar man på hela ekosystemet så är det också en värdekedja. Man måste tänka cirkulär ekonomi när det gäller de här frågorna. Och i det sammanhanget är vi också väl positionerade i delar av den här då värdekedjan. Genom att vi liksom är väldigt mycket med på EU-nivå. Vad menar du när du säger cirkulär ekonomi? Den svenska batteristrategin som kommer nu. Ja. När du säger cirkulär ekonomi, kan du förtydliga vad du menar då lite? Ja, man menar ju det att om vi måste ha en viss gruvdrift för att kunna få tillräckligt med material för att göra batterierna. Och tillräckligt, och särskilt om vi ska öka mängden, vilket vi håller på att göra nu eftersom det blir fler och fler elbilar på gatorna. I oktober var ju 36% av alla nybilar i Sverige var ju faktiskt elbilar. Det är ju ganska mycket. Och så tittar man på att måste vi göra batterimaterialen på ett miljövänligt sätt, cellerna då som vi ska göra och cellproduktionen, designproduktionen, så användningen de här i fordonen till exempel. Kan man ju tänka sig att man använder batterier från fordon till något annat. Man kan ju tänka sig att man kan göra sådana power walls, något som man sätter på väggen för att laga energi. Vi har det här med återvinning också, jätteviktigt för att liksom återföra material så vi behöver ta så lite som möjligt från gruvsidan. Och det här måste cirkulera så att man på något sätt är så resurssnål som man kan. Och det har ju att göra med vilka typer av utsläpp man kan liksom acceptera från det här. För att det här ska bli det här gröna miljövänliga alternativet. Och man kan se att det är på gång. För jag tror att 6 år sedan kom Institutet för vatten- och luftvårdsforskning ut med en rapport som visade att elbilen var kanske inte så väldigt miljövänlig om man jämförde med det med en dieselbil. För 1 år sedan kom man ut med en uppföljande rapport där man visar att utvecklingen har verkligen gått framåt som gör att idag är en elbil betydligt mer miljövänlig än vad elbilen var för kanske 5-6 år sedan. Så att det är otroligt mycket som sker i det här området nu. Ja, det var bara några bilder jag ville visa. Ja, men det ger en bild. Jag tänker på det här med på 6 år så har vi ut, ska vi se, nu delar du fortfarande bilden, Kristina. Där är du tillbaka. Jo, på 6 år så har det skett enormt mycket med batteriutvecklingen vad jag förstår. Ja. Och just det här i tanken för hållbarhet, för det har ju varit mycket diskussioner runt hur, alltså är elbilar så mycket bättre? Är elektrifieringen så mycket bättre än andra alternativ som vi har för att förse samhället med den elektricitet vi behöver? Mm. Vad kan vi förvänta oss i framtiden utav batterier? Hur bra kan våra batterier bli i framtiden tror du? Ja. Och hur snabbt kan de bli så mycket bättre? Precis. Jag brukar säga när det gäller hastigheten så kan man jämföra batteriutvecklingen med vilken tid det tar att få fram ett läkemedel. Det tar ganska många år. Vi kan definitivt förbättra oss att vi fördubblar energimängden vi kan lagra ett batteri. Och bli väldigt mycket smartare på hur vi designa de här packen så att vi på något sätt får ut mer energi än vad vi får idag med liknande kemier. Det finns väldigt mycket forskning för att verkligen komma ännu längre upp, alltså kunna ta 3-4 gånger bättre. Men ju mer energi du stoppar i en burk, ju mer har du detta att du faktiskt får något som är väldigt energirikt in i en burk. Och någonstans finns det ju en gräns för vad kemin kan liksom acceptera så att det inte blir en bomb. Det måste ju vara så att vi kan lita på de här burkarna också. Och även om man kan säga att energimängden i ett batteri håller på att plana ut nu på en battericellsnivå, så vinner man fortfarande energi i våra batterier för att man helt enkelt försöker få bort och skala ner mängden av det döda materialen som finns i ett batteri.
Du har ju förpackningsmaterial och du har liksom styrsystem runt det här som kan bli lättare och enklare. Och sånt bidrar ju också till energi, att du får en högre energi i din batteri. Vad vi också har sett är att du kan lita på dina batterier på ett helt annat sätt idag. Fordonsindustrin kan lova dig 8-10 år batteri. Det kunde du inte göra för 6-7 år sedan. Vad beror det på? Vad har skett? Vad är det framförallt vi har lyckats göra? Man har helt annan kvalitet och kunskap om tillverkning av battericeller. Det är ju väldigt känsliga saker. Väldigt noggrant. Hur man sätter ihop de här negativa och positiva elektroderna. Vi lär oss hela tiden. Det är ingenjörskonst och det är en väldigt god blandning av det. Kommer vi kunna ha batterier för allting i framtiden? Kommer vi kunna använda batterier var som helst? Det använder ju väldigt mycket batterier nästan var som helst idag. Och jag kan ju se att hela den här utvecklingen med bärbar elektronik, den håller ju bara på att fortsätta. Och vad det blir där kan man ju fundera över. Jag tycker det är en väldigt spännande område som jag inte själv har gått in på. Det är ju medicinska sidan och medicinska batterier. Ibland kommer det såna här rapporter om det ätbara batteriet. Du ska kunna sätta ett litet batteri på en kamera och så svälja det här. Och så ska du kunna följa vad som händer i tarmarna när det här passerar genom kroppen. Sådana saker. Du pratar ju också om att du sätter någon sorts artificiella muskler, skelett på lama personer bara för att du ska kunna hjälpa till att de får resning och röra på sig. Allt det där. Så fort det är någonting rörligt så behöver du ju energi i form av någonting. Och batterier är ju då ett praktiskt sätt. Många av de batterier, forskning vi ser nu går också mot flexibla batterier. Det vill säga att du ska kunna böja dem och bända dem och på det sättet kunna låta dem följa designen på någon sorts, vad nu är, om det är en robot eller annat. Vad är den stora utmaningen för forskningen att kunna nå dithän? Att kunna ha all den här variationen av ett batterilandskap med varierande... Alltså jag tycker faktiskt den stora utmaningen är att det finns så mycket förväntningar nu när det är så i ropet och det är sådana gyllene tider. Så att jag är rädd att vi inte hinner leverera fort nog. Att det finns för uppskruvade förväntningar. Det är faktiskt min oro. För att ska man liksom komma fram med de här sakerna. Ska du få fram ett ätbart batteri. Då måste du ju kunna liksom lita på energimängden. Du ska kunna lita på att det inte är toxiskt. Alltså det finns otroligt många frågor du måste verifiera runt det. Och jag är ibland lite orolig att det blir lite för snabba klipp. Vad är risken med att det blir för snabba klipp? Risken är ju att vi på något sätt är för otåliga. Så vi inte har den uthållighet som kommer krävas. Och då kanske vi faktiskt missar möjligheter att utveckla vad som behövs göras. Jag kan ju se på elbilarna. Det var ju jättehype på elbilsfronten på 80-talet när jag höll på att doktorera. Då skulle det här natriumsvavelbatteriet lösa allting. Det som jag doktorerade på. Så blev det inte, utan blev en jättebesvikelse. Och det här, då kollapsade liksom hela fältet. Och sen kom det upp en ny våg. Och nu händer det på riktigt. Det visar hur lång tid det tar att man måste ha en uthållighet. Så risken är att vi har en sån förväntan att när vi inte lever upp till den så släpper det och då försvinner finansieringen och försvinner möjligheterna att utveckla och då står vi kvar med mindre miljövänliga alternativ. Lite så. Då missar vi många möjligheter. Sen en annan utmaning som jag ser, det är ju när det blir så här populärt, det är ju att det kommer upp så väldigt mycket oseriöst skulle jag säga. Vi har det här som är 3 gånger bättre än någonting annat. Och det där hittar man hela tiden. Jag får ständiga frågor via då olika medier om det här med det här, tror du på den här batterisorten? Tror du på den här upptäckten? Och någonstans känner jag lite grann att det vi börjar göra nu i Europa, det är faktiskt att vi ska börja göra ett ordentligt arbete, att hitta ett protokoll, alltså att man talar om vad är det man har i sin battericell? Vad är det för tjockleka på olika saker? Vad är det
för substanser? Hur ser det ut när det laddas i eller så? Därför att på något sätt rensa bort det oseriösa i detta. Så att inte det seriösa som drunknar i allt det bruset. Det är väl min oro. Sen tycker jag att vad jag ser är att vi håller på att få in otroligt många duktiga unga människor i det här fallet. Så vi har också väldigt många möjligheter som verkligen intresserar de här frågorna. Har riktigt bra hjärnor och roliga idéer också. Så att jag har också mycket hopp. Och jag har hopp att vi kan hitta sätt att jobba. Nya sätt och metoder att jobba med den digitalisering vi har. Som kan accelerera det här fältet och göra liksom en skillnad. Så jag har också väldigt stora hopp. Den här hoppgrejen, vad är det framförallt där som du känner är det här som ger dig en känsla av att ja, men det här kommer att bli bra? Vad är det framförallt där och vad är det vi behöver kultivera då i det? Alltså vad jag känner, det är väl att ett hopp om, det är väl att man är beredd från de som jag uppfattar som väldigt seriösa och duktiga. Gå ihop och försöka gemensamt göra en insats och skapa liksom... en sorts reda och ordning i detta och också stimulera forskning och att man på något sätt också lyckas få nu gehör för det här så att man på det sättet kan få in också de unga att komma in och jobba i det här fältet. Och jag tror ju på människor lika mycket som jag tror på atomer och jag tror att människor med goda idéer också. Vi måste ju ha liksom, det är realistiska, men vi måste ha lite blue sky också. Och hur man kombinerar det där är ju liksom viktigt. Du har ingen... Man är blue sky inom en realistisk ram. Liksom. Man inte försvinner iväg. Du har nämnt i flera tillfällen företag som är på gång att utveckla. De har forskning och utveckling på sina företag. Och vi har universitet, flera universitet i Sverige och ännu fler har vi också i Europa som jobbar. Mm. Hur kan vi jobba tillsammans inom näringsliv och forskning för att ta det här vidare så att det blir hållbart, så att det blir en tillgång för framtiden och vår energiförsörjning? Nej, jag tror ju väldigt mycket på de här kompetenscentren. Nu ska man ju kunna söka det här. Vi kanske söka det här på Energimyndigheten här. Och vi har ju redan fått vårt Vinnova-centrum. Så att vi hoppas ju att det här sättet att jobba tillsammans, problemformulera tillsammans till nytta för företag men också som kan bli forskning är faktiskt ganska unikt sätt som Sverige har jobbat upp. Jag har ju jobbat så också inom Electromobility Center. Och jag ser när jag kommer ut i Europa att det inte är så vanligt att jobba på det sättet. Man är lite för åtskild mellan akademi och näringsliv. Så att det här vi har i Sverige ska vi verkligen värna. Jag tror mycket på det här att sitta vid samma bord och förklara liksom forskningsfältet för de som är intresserade på de här företagen. Men också höra vad är det för problem de behöver lösa. Och vad är det då? Och då kan man faktiskt få en väldigt acceptans i min erfarenhet från företag att man också gör lite blue sky tester av någon. Det kan ge lite hopp om att det finns något längre bort. Vi har fått en fråga här. Jag jobbar väldigt bra. Ja. Ja. Vi har fått en fråga från Margareta där hon skriver så här: missade tyvärr början av detta seminarium så kanske ni har pratat om vilka länder utom Sverige som ligger långt fram i batteriforskningen. Vad är Sveriges udd i konkurrensen? Vi börjar med de två. Ja, om vi håller oss till Europa så är det stora navet är ju Tyskland nu. Och Tyskland har ju väldigt mycket fordonsindustri och de har då också gjort en väldig satsning på batteriforskning. Både grundläggande och tillämpad forskning. De gör bland annat en forskningsfabrik just nu med väldigt mycket medel. Och de ser det som räddning för sin fordonsindustri. Frankrike har länge haft en väldigt stark ställning forskningsmässigt. Men inte riktigt på samma sätt lyckats ta till industrialiseringen som nu tyskarna gör. Tyskarna är ju fantastiska. När man ser på engelsmännen så finns det otroligt mycket. Det finns ett helt gäng av fantastiska universitet och fantastiska forskare. Och de har gjort en
De vänder lite i Europa-ryggen och så gör de en väldigt egen storskalig satsning som heter Faraday, Faraday Institute. Jag sitter i styrelsen för den så jag har ganska bra insikt. De försöker skapa det här, vi har en tradition av att göra i Sverige, verkligen få företagen att jobba med forskarna. Och det är lite ovant för dem. De kan ha haft speciella uppdrag för vissa forskare, företag, men att jobba lite mer nätverkstänkande och formulera forskningsfrågorna är inte riktigt så vant, tycker jag. Så det är lite spännande. De är väldigt USA-inriktade. Sen är ju Kina. Om man tittar på det här med output, för att göra en bibliometrisk studie när det gäller de 10 största universiteten och organisationer som publicerar mest i världen, så är 9 från Kina idag. Jag säger inte att det är samma sak som kvalitet. En är från USA, och det är Argonne National Laboratory i USA. Det är väl det stora navet i USA. Sen har vi också aktiviteter i Italien, Belgien, viss mån i Nederländerna. De nordiska länderna kommer nu. Norge vaknar nu. Plötsligt ska det bli 3 stycken fabriker i Norge. 2 tillverkningsfabriker för att göra battericeller, alla Northvolt som vi har i Sverige. Och de har ju kommit igång med sin forskning där. Danmark är väl också sådär på gång. Men de som riktigt mobiliserar nu, det är finnarna. Och då är det på råmaterialsidan och återvinningssidan. Och de är jätteduktiga och de liksom går från noll till liksom full speed bara på några år. Det är otroligt spännande att se. Och Sveriges edge, det är väl att vi har funnits med så länge. Vi har ett otroligt starkt internationellt varumärke i den här sidan, på forskningssidan. Och det är ju både Uppsala och Chalmers framförallt, i viss mån KTH. Sen kommer ju fler upp här också naturligtvis, vill vara med här. Så Luleå kommer nu för just råvarorna och återvinningen. Och det är naturligtvis så att man ser saker hända runt Norfolk som kommer påverka det här. Sen i och med att Norfolk har gjort ett forskningscentrum i Västerås, så vill ju de skapa någon sorts forskningskluster runt sig där tillsammans med de företagen där. Och det kommer nog bli något tillämpat elektrifieringscentrum i Västerås, där jag tror Uppsala universitet måste ta en plats och en roll också. Sätta upp vår logga på väggarna där och säga att ja, vi är nog ett campus Mälardalen och inte ett campus Västerås. Mm. Lite snabbt, Margareta berör ju också det här som vi pratade om precis när hennes fråga kom in, det här med kommersialiseringen av den här forskningen, samarbetet, industridoktorander, patent och utbildning, tvärvetenskapliga initiativ, kurser och program. Om du bara vill beröra det lite grann, för vi har faktiskt bara 2 minuter kvar och jag har en fråga till. Så lite kort bara beröra det och sen så tar vi sista frågan. Nej, men utbildningsinsatser är något som man skriar efter. Vi måste ha hela elektrifieringsomställningen gör att man skapar i Europa nu skillpacts, olika nätverk för utbildning. Och det är klart att vi har ju väl insett det där. Så vi har ju då föreslagit från vår sida att vi ska få masterprogram i de här frågorna hos oss. Vi kan så pass mycket så vi tycker vi ska vara med i det här. Vi är redan med i så kallade masterclasses och ger utbildning för industrin. Och jag hoppas ju att det kan bara fortsätta. Där behöver man jobba med utbildning för det livslånga lärandet. Det går så fort. Vi hade kunnat fortsätta en halvtimme till, Kristina. Men du, när du pratade om det här med batterierna, så pratade du om, jag menar, det är cirkulärt. Det är ett system, det är en följd. Vi har material, vi behöver utveckla cellerna, vi behöver kommersialisera, vi behöver komma hela vägen till återvinning. Och det är inte helt oproblematiskt. Det är inte 100% miljövänligt, men det kan bli bättre och bättre. Så det sista jag vill fråga dig om är, du sitter med toppkompetens inom otroligt många olika faktorer när det gäller batteriutveckling. Vad vill du ge för rekommendationer till våra beslutsfattare som är med och har ansvar, faktiskt med, de har ansvar för att driva utveckling till ett hållbarare samhälle med batterier? Vad har du för rekommendationer till dem? Och vad har du för rekommendationer till gemene man som också är en del av att bistå till batteriutvecklingen? Hur vi är? Ja. Till politikerna kan jag väl säga, eftersom jag är del av den svenska batteristrategi som kommer snart, att
se att vi har enorma möjligheter i Sverige. Vi har aktörer längs hela den här vädercirkeln som jag visade upp. Vi har gruvor, vi har materialföretag, vi har celltillverkare, både SME då, som jag pratade om med Altris och i Norfolk. Vi har också otroligt duktiga företag på tillverkningssidan. Se detta och stötta det här ekosystemet så att man har en bra interaktion mellan de här olika delarna. Och se till att det hela tiden, parallellt med detta, går långsiktig forskning. Och glöm inte det, och att det där finns ju väldigt mycket av kompetensutvecklingen kopplat till det. Och till gemene man? En man vill jag säga. Ja, men våga nu ta det här elektrifieringssteget. Det är roligt att köra elbil och de håller på att gå ner i pris. Och om ni inte vågar steget fullt ut, prova en hybrid. Och följ den här utvecklingen och ja... Tusen tack. Det är faktiskt väldigt roligt. Ja. Tusen tack Kristina för att du var med den här halvtimmen. Den bara flög förbi. Tack till alla som har varit med och lyssnat och ställt frågor. Nästa vecka då har vi ett Uptalk Weekly och då är det våran nuvarande rektor Eva Åkesson som är våran gäst. Eva kommer att lämna sin position vid årsskiftet och vi kommer att reflektera tillsammans med henne över de här 9 åren som har gått. Och vi öppnar ju upp förstås som alltid med Uptalk Weekly till alla frågor ni kan ha till Eva, så ni är välkomna att komma in med dem. Och med det här, tack igen och ha en fortsatt fin vecka. Hej då! Hej då!